Hello Ted, till nu Leamarkon som på alls fram inlärande 1500 frysvimming här i Ål Rio, frutja där. Och det gick ju inte särskilt. Det var tog igen 15 och 18 och bors till här lag. Nummer 32, slett sig i finalerna. Och ser jag skuffa av det. Personliga, vi har sitt och hittat här så sa det ut som om att han alltså först hoppar man ju på att han lägger varje ut och fick fler rätter, men det var inte det som hände och i splittorin och så. Det var helt rätt att han hejde omkring fler i början och så var han mål och galt att han har lött och det är ett störst skuffelsesjon för Paul och för Jokko. Men det är kanske det som kan ske kan man säga. Jag hälsar på Paul att han har mött honom och med alla värre och Elisabeth Taitor, syster med alla och Kärkenkjöld. Och Paul var sjående knuster, kanske en paff till att vi började behandla matarna, så kan vi hata för tog. Men kanske man säga, alltså, det lögna är, jag måste säga, jag och Sjöan kan inte reflektera så gärna, att vi måste orsaka det inte har vi lyckats med video av nät och natt så gärna, men här är vi inte ute, jag har inte ringat, jag har inte ringat till familj och jag har inte kommit telefonsamband. Och när jag prövade några fina så gav vi bara upp. Jag skulle vara där ute till finalen av snittet i Esny Joshkvölde som var så spännande. Alltså för vi svimmade ju. Men det tjejer Vesela Vikoman för föringar. Men det var bara svarta hopplöst att få några som helst hem. Och jag har så heller inte gjort sådana samröver på allt. Det är helt att jag kunde boja. Kanske att jag var i det. Och vi mälade. Det var inte lycka som lötan gör det helt tyst. Men vi var ju 1500 meter och han är ju löjen. Alltså vi nu har vi drömt att ha några färnar och vi har haft goda turar och ringa turar vi på alla och alltså personliga är det öliga frustrerande att 1500 meter är ju en grind som han det är så sjalt han har på allt svim så kört. Och det här menar på den maten att det ger man inte. Man svimmar ena för månader och tar 15 minuter. Tar man ner av stöjn och tjapal. Och det är alltid själv som gammal svimmivänjar är äckligt frustrerande. Alltså, och Östhemland, för en inte sälja gåan svimmivänjar är att hur ska man träna till det? Hur ska man träna till att inte svimma under 15 minuter tar man vanliga ganska ligger väl upp givet. Anna tog in i jar är ju go, men hade han tog som hade en vänningar tog i alla här alla i tjon och det här vill jag värdera så utan att veta 100%, men hade en sån tog som han kan knalla sig till ett kurs tuschpunkt i Bellahöj stadion och det var inte det som han skulle till jar, han skulle nu var lötan, nu skulle han täcka att hålla mig något av det här cirka 20-30 sekund och så var han finalen. Finalen var ju helt riktigt, det visste sig vi tog ihop det efter gosset konkurrentan svom och så var han ju inte åpnad i överhuvud. Det var inte så ut, alltså, jag kan säga, okej okay, han svär möjliga kött, men hinner svom tjata, det släts inte. Kinesaren Sun Yang, som ju vann Ålkot senast, han droppade ut. Han följde vila inte, men jag vet inte om det var till han blev mauer, alltså man kan tänka vi ser. Att han knäckade eller om han bara backade av och inte tumpte att svimma finalen. Men han klarade det helt sist, alltså, och så släppte sig men okej, okay, Paul var inte han, men här råkade några favoritter, det har varit flera timmar, det är all silvervinnaren, han var ägstna häckor i Lasson mot jäntan och det är öliga flotta norrmån, där finns ju Henrik Kristiansen vid en ungkan och jag ser det även när du kan svimma. Men ja, nu är väl det sitt spel. Nu är som jag hade med alla säger hästen i kör att du ska bara sjunk och så såg jag vid dagen efter att jag var i stentren och hade så tillfälligt hos en vacker där i Rio. Jag kan prova för att hända med solen i här och här vinterreisen så kanske vi är det källa gott men det är ju en pendelbojer. Och för mycket vi kommer att så är det här. Här är det där.
vi får äta frukost samma vid dönnon, kanske få ett Oreo och Palo mellan ädla och ädla. Och så får jag alltid får gigga med tur i Ipanema. Jag kan inte göra kött så här i den stanna. Att han hade först Copacabana som är rätt han för mig. Så kom man sitt långt och man i Ipanema Beach och ett sånt. Ett sånt när vi flöjt att lycka mig. Allt det där vi tryckt och så här, eller passa sig här, alltså. Ja. Vi kör för en ekopi oss här, så kunde jag ställa till honom. Och så i kvöld tar vi en ekka finaler. En annan finna hej och man kanske har en sån känsla av Rio. Alltså, nu kunde det gått upp som jag slått i hemma, så flest det. Men hinvägen har vi där varit att vi svimmar i ögonen. Det är seriöst spännande. OL. Vi är intrikon, FMOVA och han har kört Little King och brinks för mig FMOVA och dopingproblemen är här på ett. Så vi nog tvär silver men vi är nu emot igen kan man säga och vi berättelse. Jag var ett sera spännande avsnitt. Jag blev till finalavsnittet Josh Quality och vad hände här? Katie Ledecky sätter hemsmet vid 5 sekunder när det låg short här alive. En onkel Singapore, en swimmer i Singapore, Joseph Schooling, han vann gull i 104 valt av Phelps. Och det är nog stått lite, det var trutcher som stod av silverskamnen, så vinner han inte bronx. Och han trutcher, det var så fyra tillsammans av hejsmärkeskamnen. Och det var Phelps, och det var Chadley Klo, och det var han kallade Che Laszlo, eller Laszlo Che. Ur Ungarn. Chadley Klo är ur Sydafrika. Legender i svimming. Chadley Klo är en ung legenda men stadväck. Och han vann OL-kottl i 204-valt senast. Nu vann han alla silver och det var redan stått lite. Det här är som det var svårt. Så tog det hånden kvar nörren och får alla upp i scenen. Det kanske var en stafett eller sådär. Och en unge Josef Skåling här vann sitt första kottl negande i halvtid till Singapore. Det måste vara. Och så det ena för att kom rop på Chama Scholvon kan ju simpelt spontant mot Europa. Det var ta i jag tror fröj ta i tan gamle och speciella Anthony Irvin från Amerika. Cowboyen. Han är i New York också men alltså han jag menar du ser Cowboyen till över Cowboy hade han för Berlin. Han var god. Han vann och Floran, Manna, du och Ötlund, de unga lever någon. Och det speciella vid Nathan Atrian är att han vann ägstnu i 2000, OL i 2000. Det var det två som vann gott. Han och ägstnu här junior, Gary Holt junior. Och det är ändöme. Alltså jag hade han skriva i här förra veckan att han den första, kanske amerikanen, jag vet inte men han den första, jo det må vara att han första i Bröver som har vunnit gott vid 16 år av månader, ja, 2000 och 2016. Nej, med medaljon. Och nu är det gottläst. Varsågod. Det är lejt att lukas upp, men den första som har vunnit medaljon vid så länge en klopp i mitten och svimmingen, ja. Ja, jag vet inte hur det gör nu i trotten, men svimmingen är ödeförn sera speciellt. Fyra stilltäckna är vidare, här som nivå är någon. Och så vinner han gott. Och det säger att han har vunnit gott i Sydney i 2000 och i Rio i 2016. 16 år i mitten. Och det är nästa år när han har tränat sig upp till att kunna vinna gott i Sydney. Nej, jag är i Sydney. Och Phelps i Joar, finalen av 19 i Joar. Senast var det väldigt spännande om han får, alltså det vill säga i London i 2012, det var väldigt spännande om han får kunna klara den första närkant som vann OL gott och i somgrind så jag finna till flyer som har provat det, ja, till flyer som har varit nära. Och det var han och Kitajima men i senast som pressade på och runt att klara det och Phelps är flyer möjligare. Så att han väntar sig vunnit så fruktliga näck i Beijing. Och han klarade det och i 200 blanda. Och vi gör så klarade det att 4 finna. 12 år av mån. Alltså från det första för han vinner, alltså han har vunnit i Aten i 2004, Beijing i 2008, det är inte för nekt nu, nej det passar, London 2012 och så i Rio i 2016 vinner han 200 blanda. 200 blanda är en sån grej, det var till allt,
till er fyrvad ryggbringa kroll till komplett och det kunde inte röra han. Han sa lärda sånt. Och klart främst. Jag hade en massa rördröst. Jag hade nästan varit rörd till det. Han hade väl riktigt för att hålla masken och ta en ständra skam. Men det är nästan livet nu. Och för att vända att det följer, det är nog nästan livet till honom. Jag skiljer länderna på alla fall sig att det var inte något som han sagt i Joar, men det han sagt förr, att det hette vi det som står här. Och det är nästan en sera tom känsla att det skulle ända på hända matan. Och vi framme vi må börja glädjas om att vi har haft en förskull svimmare vid tvärfinnat LOL, London, vid Rio. Att det så inte rack av det någon, det må vi tacka vid. Det är inte jag vet det. Vånande så tar det vid OL i Tokyo 2020 så här har vi man kan övertäcka det. Men vi tar så ödla för en e av så last. Jag bitter är färdig, jag snubbar hit jättegås där gång till danskarna och vi har snackat med danskarna. Jag var ute i Joar, i mittlen på avsnittet, och tar vi samman med Dön och Nägg på Teir, jag snubbar öliga Östkymla. Och ja, förresten, Pernille Blome, hon är vår final i kvöld. Pernille Blome i Danmark, tema, alltså, hon var väck, hon var faktiskt givna på Parsta och Arnon och 12 år. Och kvät, alltså, jag kommer att lämna mig till Sören och Slotta, hon är vår final i Hållsfrö i kvöld. Vi bästa tog. Och det sa faktiskt imponerat, alltså det sa EU-bovisande ut. Nu får det så tjocka sig omkring kvöld och om inte omkring kanske spars på krutet. Men hon var helt där framme och det glädjer mig att sucha. Men det är inte ganska gott att dö nu, helt. Och till er är det kvät kvöj och kvät är ganska gärna, det vet jag inte, ja. Det är hemma just just då. Det vet jag inte helt sig. På alla har snäckt till det danska livet, men och tog var det, vad säger jag. Ännu minne, men en kategera. Men vi vet om gårdsök. Eller som jag vet, det är kanske det kommer fram i de nästa dag. Men det är spärs nämnt. Och här är också som till och med amerikanerna då en neckbetring vid. Och det är med alltså det här äga hilen till att komma av kanterna. Nå, är det mor i armen någon? Jag ska röna till också sätten att vi ser. Vi stapper till och kanske få fäta på allt.